Okej, de frågar. Ja, alla är redo. Är du redo? Är du redo? Är du redo? Ska presentera först. Yes, bro. Folk är glada. Ja. Habibi ya nur al-diyani. Hanuma ahlan wa sahlan. Marhaba, assalamu alaykum. Tyst jävel. Ni är bäst än jag. Ja. Riktig man ju. Brothers Ben. Lite faktiskt siffror innan vi börjar. Toaletter har ni inne på museet. Det är samma väg som ni kom in genom, alltså Örebro. Och på den här sidan så har ni inte en sak som är i mitt samma. Publikvärdarna så kommer stå här ute med sådana här tröjor som jag har. Har ni bilden och foto så får ni jättegärna tagga oss också på Malmö sommarscen. Så, ikväll ska ni vår kära publik få uppleva något alldeles speciellt. Botten Express rundar 2001 och består av musiker från hela Balkan och de har turnerat över hela Europa. Flerfaldig pris till ett band som levererar bosnisk folksång när den är som bäst. Bandet utgör från genren Zelda. Det tittar både brukar och stora storgångar och Jimmy Hendrix funk i en alldeles egen damen Duco. Så, mina damer och herrar, ge en stor applåd till Bosnia Express. Hej, hej! Tack för att ni kom trots vädret. Vi kom också trots vädret.